Hejsan! Det här ska vara en kort berättelse om just filter. Och nu har alla grupper, alla halvklasser haft sin laboration två och byggt upp ett filter och mätt på ett filter. Och ändå har vi märkt att det är många frågor som är kvar om hur funkar ett filter? Vad gör ett filter? Så jag tänker bara snabbt visa er vad ett filter kan göra för oss. Och om vi tittar på mitt skrivbord här så har jag en liten mer kompakt uppställning än vad vi hade i labbet. Jag har samma digitala oscilloskop som vi har i labbet. Jag har en liknande kopplingsplatta. Jag kommer zooma in. Den här är grön, fulgrön istället för rött. Och så har vi en frekvensgenerator här och i själva plattan har jag en till frekvensgenerator. Så, så här ser plattan ut. Um, vi har kopplingsplattan här, vi har knappar här uppe har jag en frekvensgenerator um, och som sagt här nere har jag en annan frekvensgenerator. Den är ungefär som den som vi hade i labbet. Vi har olika knappar här som ger mig olika frekvenser um, och just nu är den inställd på 10 Hz. Och den här är inställd på ungefär 20 kHz. Och eh, vad har jag på kopplingsplattan? Där har jag faktiskt just nu ett lågpassfilter, vi har ett motstånd här, vi har en kondensator här. Det borde ni känna igen. Vi har den gula oscilloskopproben och vi har den blåa oscilloskopproben. Här har jag byggt lite extra för att lägga ihop de här två frekvenserna. Så vad gör jag och vad vill jag åstadkomma här? Um, oj, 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 vi är inte åksjuk nu. Här har vi mitt papper, ungefär i alla fall. Så där. Så det vi har är alltså en signal på 10 Hz sinus och en signal på 20 kHz, också sinus och så adderar jag upp de här två. Och de där två signalerna vill jag sen separera igen så jag vill få ut ur den här blandningen antingen min 10 Hz eller min 20 kHz signal. Och det första jag gör nu är att jag kopplar dit det här filtret, filterkrets A från lappinstruktionerna. vi har Ground 0 Volt här nere. Vi har våran U in här. Vi har våran U ut som vi mäter här och vi har R och C. Som R valde jag 2,2 kilo Ohm och som C valde jag 220 nanofarad. Det är alltså inte samma värden som vi hade i labbet, men de är inte så långt ifrån i alla fall. Låt oss titta närmre på kopplingen. Fokus. Så signalen kommer in här via den vita sladden. Här mäter jag den gula kanalen. Det är alltså ingångsspänningen som vi mäter här. Här har jag 0 volt ground på den blå raden här nere. Sen har vi noden mellan motstånd och kondensator som är vår utgång. Det är den blåa kanalen här och så har vi kondensatorns andra sida som är kopplad till ground. Det är alltså exakt samma krets som jag precis ritade upp och nu ska vi se vad vi ser på oscilloskopet. Vända lite. så. Oj. Först försöker jag få fokus. Uh, förlåt att det är så där skakig. Kommer skära ut det sen. Um, Sådär, um, så. det dyga. Så, hur ser det ut med fokus och skärpan. Det ser bra ut. Vi har en tidsbas på 20 millisekunder, det betyder varje ruta här är 20 millisekunder. Vi har ett gult band som löper här som är ändå sinusformat så det, vi, vi kan ana våran sinuskurva här. Och låt oss se om vi, eftersom oscilloskopet visar bara ett peak-to-peak -peak på 2,36 volt här nere, men den visar ingen frekvens. Um, och låt, låt oss se om vi kan ändå läsa av vad det kan vara för frekvens. Om vi tittar, här har vi, oj, här har vi noll genomgången av vår sinuskurva och här har vi nästan genomgång av vår sinuskurva. Så hur långt är det däremellan? Det är 10, det är, det är 1, 2, 3, 4, 5 rutor eller 20, 40, 60, 80, 100 millisekunder. 100 millisekunder?

Och nu fryser jag en sån single sweep här. Och vi ser att det är också en sinuskurva. Det är en sinuskurva som har en lägre amplitud. Amplituden är en ruta här, det är en volt topp till topp. Och vi har 50 mikrosekunder för en hel cykel. Låt oss se om vi hittar någonstans där vi kan räkna en hel cykel. Jo, vi, kun, vi kan gå från, har vi inte en uppåtgående, har vi inte. Låt oss räkna från topp till topp. Det här, här har vi ett topp, här har vi en topp. Däremellan är det alltså en hel period och det är nästan exakt 50 mikrosekunder däremellan. 50 mikrosekunder t lika med

Det är faktiskt 20 kHz. Så det är den andra frekvensen. Så Vi har en signal här på oscilloskopet som är summan av den här sinusvågen med 10 Hz och 20 kHz. Och det är det som går in i filtret. Och nu tittar vi på den blåa kanalen som är det som kommer ut som utgångssignal efter filtret. Så vi slår på den blåa kanalen och titta! Syns det? Jo, det syns. Vi ser nästan bara den, den blåa sinuskurvan. Jag flyttar ner den nu. De, de ligger ovanpå varandra, men jag drar den ut och vi ser att Ja det mesta av 20 kHz-signalen har försvunnit och det är bara 10 Hz-vågen som är kvar. Vårt filter har filtrerat bort de höga frekvenserna och släppt igenom 10 Hz-signalen som är den låga frekvensen. Låt mig nu bygga om filtret från lågpass till högpass. Hur gör jag det? Vi går tillbaka till pappret Ja. so ähm, der. der Herr war vårt Logpass. Für für Budget so bitte Kondensator und Morthstand sina platze. Sowie lägger po worn Eingangsspannung in. mellan ground-noden och kondensatorns ena sida. Och vi mäter utgångsspänningen ut som den spänning som ligger över motståndet här. Så om vi går till kopplingsplattan Vad måste jag göra? Jo, jag drar ut motståndet. Jag drar ut kondensatorn. Jag sätter kondensatorn dit där motståndet satt. Och jag sätter motståndet dit där kondensatorn satt. Är ni med? Den vita är fortfarande en ingångssignal. Gå in i kondensatorns vänstra sida. Sen har vi utgångsnoden som är den som kopplar ihop kondensator och motstånd och motståndets andra sida är jordat. Så vi mäter spänningen som utgångsspänning på den blåa kurvan som är den som ligger över motståndet och vi mäter ingångsspänningen som ligger på vänster sida av kondensatorn. Och se vad som hänt på oscilloskopet. Det vi ser nu är att den blåa kanalen har inte något spår kvar, eller lite spår kan man kanske ana av den här 10 Hz sinuskurvan. Det enda vi ser är ett bredband. Så om jag zoomar in här nu. Då ser vi att vi har dålig triggering eftersom det är en liten signal och jag triggar på fel kanal. Men jag kan göra en single sweep och frysa det hela und du siehst wir tatsächlich, ist, dass der exakt wo ein die zum liegen po den hierher Signalen. Das bedeutet, 20 ein Sinus, zum Slaps det der hellfiltert mit, sammer Amplitude. Ich kann Lyfta upp den här wir Och vi ser fast det är nästan samma Amplitude. Så i det här fallet får vi genom den Högerfrequenzen men inte våran låga frekvens som var då 10 Hz-signalen. Så om vi tittar på helheten igen så ser vi det här vår ingångssignal som består av 10 Hz och 20 kHz men utgångssignalen är bara vår 20 kHz-signal. Så vi kan filtrera, vi kan välja ut om vi vill släppa igenom den höga frekvensen då tar vi ett högpassfilter. Eller den låga frekvensen som vi gjorde först, då tar vi ett lågpassfilter. Så jag hoppas att det blev lite klarare med de här bilderna och ja, om jag inte hör av er